Nej, den tröjan som jag älskar så mycket. Hej och välkomna ska ni vara till en sprillans ny GTA-video på min kanal och i betalt samarbete med NZXT som är min sponsor. Jajamän, det finns alltså en länk längst upp i beskrivningen som går till hela min setup. Där kan ni klicka er in på varje enskild NZXT-produkt. Och kolla vad jag har helt enkelt. Om det är så att ni är intresserade av det. Så är det med det, gott och folkom. Nu kör vi lite GTA här. Och hoppas att jag vinner. Det är vanlig inte ordning kanske. Polsky kommer bara vinna nu idag. Nu kör vi, gott folk! Vad heter den här bilen? Blista kan ju. Mm. Välkommen till racet. Det är terrängkörning, gruskörning. Låt dem oss leva. Låt oss leva. Polsky, vad gör du? Jag faller till starten. Du är sämst. Åh, skön bil. Nej. Oh my god! Hård stolpe. Det var skithård, kan jag säga. Oh. Folkrace! Jag är framhjulsdriven också, vet du. Jävla folkrace! Sjukt att Figgen tog den svängen finare än Polsky dock. Det var weird. Den går inte så snabbt den här bilen, så då kan jag hantera den. Ja, men just svängen. Och vad är det här för stuga? Det vet inte du. Nej, ja, det vet jag inte. Nej, det gick inte så snabbt. Nej, jag gjorde det inte. Nu är jag klar. Aj, aj! Och Polsky! Polsky! Vad hände? Hoppas du kommer inte på asfalt snart. Nej, det här är bara grus. Här är nu väldigt asfalt. Nej, här var det asfalt. Då är det slut. Det här är bara Figgen i allt han säger. Oh my god. Asfalt! Asfalt! Chef and whip it. Du är så jävla omogen. Släpp förbi mig för fan! Jag gjorde ju det! Jag gjorde ju det, pappa. Figgen har aldrig kört så här bra någonsin. Nej. Det är för att det går långsamt. Figgen, ge fan! Låt din bror... Säg till din bror att ramla över kontrollen igen. Jag vet att det inte är du som kör. Okej, det var Figgen. Han lämnade över kontrollen. Det är så jävla Benny Hill-crack. Han upp på en kurva och sen bara en halv. Det blir så jävla whiny om jag leder. Åh nej. Du kliade på snoken. Fan! Jag kliade. Vad? På snoken! Vilken? Har du kollat upp det? Nej, det kliade. Har Figgen käkat helium? Nej, det har han inte. Oh. Vet du vad som är ångest, Polsky? Vadå? Bean Boozle Challenge som vi gjorde med helium. Mitt skägg där. Det är så jävla gå in i väggen ångest. 2 meter lång. Över hela ansiktet. Som en fucking Wolverine. Oh. Nej! Jag kan trycka helium innan vi käkar dem. Jävlar. Kommer du ihåg att den videon inte fick... Nej, det har inte jag sagt till någon i och för sig. Men det var ett företag som inte ville göra samarbete med mig för att vi tryckte helium där. Riktigt? Ja. Varför då? För att vi gjorde saker som var farliga på YouTube. Det är Bosses helium i Sigtuna. Så gör man inte med helium. Ja, för vanlig att helium sinnebörd. Åh, gud. Det var en mysig liten bil ändå. Helium är mer än bara en bokstav på systemet. Fuck, periodiska system. Käften, Figgen! Jag säger vad jag vill. Ja, periodiska system. Jag trodde mina systembolag. Fan. Nej, apropå systembolaget. Kommer du ihåg när en morsa kom fram och tog en selfie med oss där, Polsky? Mitt ibland i flaskorna. Stolen och röda. Fan vad mycket roligt som har hänt i vårat liv egentligen.
Ja. Tala för dig själv. Ja. Det gör jag faktiskt. Jag talar för mig och polsk just nu. Min var figurgrunt som tar bilder på sig själv med andra mammor. Kan jag få ta en selfie med dig? Kan jag få ta en selfie? För du är ju mamma. Nej, just det, vi träffades i Malmö. Men jag träffade polske på bolaget i Göteborg helt random. Fast det gör ju Figge nu helt random ändå. Ta selfies med en mamma. Ja. Mm. Figges tjej mamma. Är en mamma. Nej! Figges tjej är en mamma, du vet vad? Ja, din mamma är en tjej. Nej, men hallå. den här vägen då, polske. Den var skön. Annan. Ja, stoppe. Jag dodgade en stoppe som en kolla. Åh nej, hur långt är det racet egentligen? Nej! Yes. Vad hände? Sluta hota med fel, så har du inte gjort fel. Nej, men det är slut om 2 checkpoints! Hur vet du det? Det är för vägen tar slut. Vi ska gå på minimap. Fuck! Nej! Fan att jag sladdade där, annars hade jag vunnit. Jag fick den slippen så jävla bra i slutet. Och så åker jag fel. Eller så sladdar jag fel. Jag sitter här med bilen. Nej, ja, fuck, jag rev av tröjan nu precis. Oj. Nej. Jag hörde det. Hörde du det? Nej, den här tröjan som jag älskar så mycket. Kolla. Den här fucking blodvejnen. Nej, den här tröjan som jag älskar så mycket. På riktigt dock, jag älskar den här tröjan. Ja, mamma får se. Sen också. NR10. Nu är det F1 som gäller gott och folkom. Och där vet vi alla att Polska har en fördel. Edge. Ja. 100%. Han vet precis hur den här skiten funkar. Tänk nu på att ni har en boost också. Mhm. Tror jag. Nej, det verkar inte så nej. Ja, men den måste kicka igång först tror jag. Nu. Det är inte ens kul. Nu, rätt in i bussen. Det är inte ens kul. Figge, vad gör du? Ja, bobblar. Varför gör du det när Polski går och vinner? För att du håller på och bobblar? Jag har Figgens framtida bilar. Fan. Nu. Skulle jag vara snäll, du vet. Åh, Figgen, ditt jävla... Mufflan. Åh, så dumt. Så dumt. Han sa ett perfekt varv tar en 10. Jag gjorde på 57 sekunder, för fan. Åh. Nej, det gjorde inte att se. Sluta ljug. Du ljuger precis. Jag ljuger. Det är ju gräsigt, ja. Du ljuger. Jag glömmer. Jag ljuger. Vad fan är det gräs här för? Jag tror att han har kryddat om i siffrorna med 1 och 10. Ja. Nu. Så hypen för också. Ut med raken vad ni jävlar skulle racea. Rätt in i grisen. Åh nej. Nu var jag där igen. Ah, betongsugga! Fick en tonen istället. Jävla idiot. Jag hade fucking din slip på mig också. Ja visst. Slips. Fick en av mina slipsar på sig. Jaha. Det blev bara mörkt där. Inte lika mörkt som dina slipsar. Åh nej. Fucking Kalle Anka slips. Oh my god, det är så fucking tight, vet. Mannen, det där är så jävla dumt. Att du klarade det där dock. Nej, jag gjorde det inte. Gött åt dig, din jävel. Trappa, se åt honom. Oh, gud. Tänk om det här hade varit mål nu. Dumma jävel.
Fan också. Så boomstopp verkligen. Ja. Yeah. Boomstopp. Hörru Hamilton, vad fan sysslar du med? Man. Din vinge. Carl Hamilton. Fucking vinge. Min vinge är borta, bror. Och jag kommer inte kunna styra nu. De är så jävla känsliga för sånt här. Nej, fuck. Min front är borta. Jag skrapa av en fucking vinge på mig. Nej, kolla, kolla, kolla. Jag fucking told you, man. Det går inte att köra nu längre. Ja, men starta om då. Jag väntar på det. Nej, fuck that. Fan. Vi är med. Fuck också! Det där var väl onödigt, Polski? Ja, men inte fan visst att vingen slog av. Nej, det är det enda som är tråkigt med de här bilarna dock. När man förlorar en del av dem, då är det kört sen. Kosmetiskt borde, precis. Det borde inte i ett race så, kan man tycka. Nej. Kan man tycka! Milton. Du kommer ju fan ikapp med ändå. Man, det är en blåsning. Nej, jag har inte blåst någon. Där ligger en vinge, by the way. Åh, gud. Så, det får räcka nu. Jag tror att starta om. Det går inte. Det går legit inte att köra utan vinge. Det är helt tom. Fan, är det en skylt i vägen därför? Tiggen! Ja, tar det. Varför är det en skylt i vägen? Jag vet inte. Du är ett as, Tiggen. Carlos. Carlos? Sa du Carlos? Ja, fy, jag varmar direkt. Kör bara, Figgen! Jag gör ju det. Vi måste komma ikapp den jäveln som tog min vinge. Han tog mina vingar och klippte mig. Han klippte mig! Matar du fågeln? Matar fågeln, jag glöm. Fan. Stoppskylt! Ja. Oh my god! Den här kurvan är så fucking skarp. Ja. Oh. Går det slipstream här? Eller vad säger curb boost? Ligger min vinge här och så spyr jag. Nej. Okay. Jävla dramatisk. Fan, jag hatar att du går och vinner på att jag tappar min vinge. Det är så jävla vidrigt alltså. Ja, det var hemskt. Det var fan med dåligt. Jag erbjuder mig att stanna. Ja, jag tar det som en win. Jag med. Bra, Figgen. Åh, jävlar, vilken bra. Ah, vad tog du att starta om här och grejer? Yeah. Låt dem oss köra. Det är som kör en fucking Porsche på droger. Mhm. San Andreas. Det är ju fake, det är Los Santos här. Fake news. Let's go. Ja, men San Andreas är inte där staten. Jo. Åh, vad tungt. Ja, det var jävligt tungt faktiskt. Liggen, inte håll på att hångla här. Inte här, nej. Visa respekt nu för varandra. Käften. Kom ihåg att jag kan köra i vatten. Passera då! Nej, kör! Jävla tomat. Är det för du ligger för fan? Nej. Nej. Blomkör du Liggen? Åh, gud. Är du ny? Ja, jag kan inte köra med för det. Sluta hatta på Liggen! Det är tight. Oj. Åh, gud. Hur kör du som jävla absolut? Åh, käften! Jag hittar stock. Tog du checkpointen? Ja. Ja.
Det lämnar mycket önskan den banan. Ja, det är tydligt att man kan köra genom... Åh oh, gud. Trängkörning. Händer det här? Trängkörning. Träng! Nej. Nej. Varför är jag här ute och kör? Ja, det gick jättebra där. Nej, det gjorde faktiskt inte. Jag hittar buske. Boost! Jag frågade honom när han tänkte när han byggde den här banan. Vet du vad han säger? Nej. Jag glöm. Åh, oh, gud. Stop it! Nej. Av alla racer jag kört, det blir aldrig kul här. Just den här delen. Just den här delen, vilket race som helst, det är aldrig kul. Nej. Fortsätter folk göra race på den här delen av banan? Nej. Ja, jag fick fan drift på det här. Det är fucking ångest bara här. Varför var det en fart och fläkt i min nacke här? Air condition som är på. God damn it. Jag kommer bli sjuk. Det är antagligen. Nej, sur där. Nu är blodsockret slut idag. Vad sa du? Sa du softis? Sa softis på mig? Sa du något som vi kan använda i clickbait-titeln? Sa du någonting om softis? Figgen hatar du softis? Nej, jag sa blodsockret åt helvete. Figgen hatar softis. Är blodsockret åt helvete? Ja, ät något då! Energin bara dog. Käka lite kycklingröra eller något. Ja, det har jag alltid hänt. Du för 3 minuter. Det är jag som fucking har skrikit här. Jag åkte fel. Det är inte bra med blodsockret där. Jag åkte fel. Just så att du går till skafferiet så har du en matsked med socker. Bara ät. Det funkar. Det är inte bara influencer, han är dietist också. Dietist? Ja. Vadå? Hör du rätt? Klipp det! Klipp det! Klipp! Idiot. Jag hjälper dig. Tack. Varsågod, pappa. Åh! Ja! Var det bra? Nej! Nej! Hoppas du går käppet. Nej! Nej! Åh, det suger i kistan på mig! Mannen, vet du vad jag inte har gjort? Jag har inte glöm. Jag har inte glöm vad jag gjort. Vänta på mig, jag är som en skalbagge. Skalman är fucking skalman, skalman, skalman. Det blåser nacken på mig, hänger bakrutan. Du kommer bli sjuk. Jag får en glassplitter i alla. Nej. Bara! Så är det mål där också. Oh, jävlar. Det var fucking bra. Bra race. Good job. Det var kul race med ett annat. Åh, gud. Figgen. Jag har en fråga. Ja. Jag glöm käften, du är så jävla rövstörd. Åh, oh, gud. Figgen, jakten på en Snickers här just nu. Han kommer bli DNF mitt framför Snickersen också. Kolla! Åh, oh, jag dör. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Gott om folk, glöm inte att det finns en länk i beskrivningen som går rätt till NZXT's alla produkter i min setup, det vill säga där länken går till min setup. Och så kan ni klicka er in på alla deras saker därifrån som jag använder. Så ses vi helt sonika imorgon i en helt ny video här på min kanal. Ha det gött nu! Hej!